Välkommen till Swedish Tales. Sätt på undertexter och översättning om du vill förstå lektionen lättare. Många elever ställer mig den här frågan. Varför ska jag läsa på svenska? De går redan på lektioner, gör grammatikövningar och tittar på svenska filmer eller videor. Därför tycker de att det är onödigt, tråkigt eller gammaldags att läsa böcker. Men läsning kan faktiskt vara ett av de bästa sätten att förbättra din svenska. Och i den här lektionen vill jag förklara varför. Idag är läsförmåga viktigare än någonsin, både på ditt modersmål och på svenska. Moderna jobb kräver mycket mer läsning och skrivande än tidigare. Oavsett om någon arbetar på ett kontor, studerar på universitet eller arbetar med maskiner eller teknik, är god kommunikationsförmåga mycket viktig. Världen blir mer konkurrenskraftig. Och människor som läser regelbundet lär sig ofta snabbare och presterar bättre. Samma sak händer när man lär sig språk. Läsning kan förbättra ditt ordförråd, din grammatik, din skrivförmåga, meningsstruktur och till och med ditt självförtroende när du talar. Du kanske inte märker det direkt, men varje gång du läser absorberar din hjärna språket naturligt. Du börjar känna igen ord och mönster om och om igen. Efter tillräckligt mycket exponering börjar svenska kännas mer naturligt. Men det finns något viktigt här. Jag pratar inte om tråkiga läroböcker eller svåra övningar med frågor i slutet. Jag pratar om att läsa för nöjes skull. Berättelser, enkla böcker, intressanta dialoger. Saker som du faktiskt tycker om att läsa. Den här typen av läsning är mycket kraftfull. När du tycker om det du läser känns lärandet enklare och mer naturligt. Du tvingar inte längre dig själv att studera. Istället lär sig din hjärna automatiskt medan du följer berättelsen. Kanske låter det här för enkelt för att vara sant. Men många studier stödjer den här idén. I ett experiment i USA fick elever gratis böcker som var spännande och roliga att läsa. Eleverna tvingades inte att läsa dem. Det fanns inga prov, ingen press och inga straff. De kunde ignorera böckerna om de ville. Men överraskande nog började många av dem läsa regelbundet. Vissa elever avslutade till och med böcker varannan dag. Efter 2 år testade forskarna eleverna igen. Deras läs- och skrivförmåga hade förbättrats mycket. Men något annat förbättrades också. Deras inställning till skolan och lärande blev mer positiv. Elever som inte deltog i programmet förbättrades inte på samma sätt.
Den här idén gäller också för språkinlärare. En annan studie undersökte elever som lärde sig engelska med olika metoder. En grupp lärde sig genom traditionella grammatiklektioner. En annan grupp ägnade tid åt tyst läsning varje dag. En tredje grupp lyssnade medan lärarna läste högt. I slutet av studien visade eleverna, som spenderade mer tid på att läsa mycket, större förbättringar i engelska. Varför händer detta? Därför att läsning utsätter dig för riktigt språk om och om igen. Istället för att bara memorera grammatikregler ser du grammatiken naturligt i riktiga meningar. Det hjälper din hjärna att förstå språket på ett djupare sätt. Forskning har också visat att elever som läser regelbundet ofta presterar bättre på grammatikprov än elever som bara studerar grammatikregler. Läsning gör att grammatiken känns mer naturlig och automatisk. Självklart tycker många elever att det är för svårt att läsa på svenska. De oroar sig för att de måste använda en ordbok varje minut. Och om boken är för svår kan läsningen snabbt bli frustrerande. Därför är det mycket viktigt att välja rätt material. Börja med enkla och roliga böcker. Börja inte med avancerade romaner eller svår litteratur. Enkla berättelser skrivna för språkinlärare är mycket bättre i början. När nivån känns bekväm blir lärandet lättare och roligare. Och steg för steg växer ditt ordförråd naturligt. Ibland kan du till och med gissa betydelsen av nya ord genom sammanhanget utan att översätta allt. Vissa elever tror också att berättelser bara är användbara för barn. De tror att de istället behöver ordförråd för affärer, vetenskap eller universitetsstudier. Men vardagligt språk och professionellt språk är mer kopplade än många tror. Många användbara akademiska och professionella ord finns också i romaner och berättelser. Det betyder att läsning av enkla berättelser fortfarande kan hjälpa dig att förbättra din svenska för arbete, universitet och andra seriösa mål. Som svenska lärare har jag märkt en sak väldigt tydligt genom åren. De elever som förbättras snabbast är vanligtvis de som läser mest. Inte nödvändigtvis de som memorerar flest grammatikregler. Inte de som gör övningar hela dagen. Utan läsarna. För läsning ger dig ständig exponering för naturlig svenska. Och med tiden skapar den exponeringen verklig förståelse. År 2017 bestämde jag mig för att testa den här idén själv genom att lära mig spanska. Jag gav mig själv en utmaning att läsa 1 miljon ord på spanska. Efter att ha nått det målet bestämde jag mig för att testa min spanska i verkliga situationer
genom att prata och skriva med personer som hade spanska som modersmål. Till min förvåning hade jag nått en stabil medelnivå. Jag kunde förstå de flesta texter, följa tydliga samtal och kommunicera utan allt för stora svårigheter. Och det intressanta var detta. Jag hade spenderat större delen av min tid på att läsa, inte på att tala. Den här upplevelsen visade mig hur kraftfull läsning kan vara för språkinlärning. Men för att förbättras effektivt i svenska är det mycket viktigt att välja rätt böcker. Språkexperten Stephen Krashen rekommenderar att man läser material som är roligt, enkelt och genuint intressant för dig. Faktum är att boken kan vara så enkel att den till och med känns barnslig på ditt modersmål. Och det är helt okej. Du kan läsa serietidningar, noveller, deckare, romantiska böcker, magasin eller översatta böcker. Det finns absolut ingen skam i att läsa enkelt innehåll. Faktiskt är enkelt innehåll ofta det bästa sättet att förbättras konsekvent. Den perfekta boken är en bok där du förstår nästan allt. När du hittar ett nytt ord ska meningarna runt omkring hjälpa dig att gissa betydelsen naturligt. Forskning visar att elever bör förstå ungefär 98% av en text för att läsningen ska kännas bekväm och effektiv. Det kanske låter som en väldigt hög siffra, men det finns en anledning till det. Låt mig ge dig ett enkelt exempel. Här är en kort text där många ord är konstiga eller okända. Jerry vaknade och öppnade gardinerna. Han flanade medan han förberedde frukosten. Han gjorde kaffe och bredde smör på sin drink. Plötsligt ringde telefonen. Han svarade snabbt, men han blev så förvånad att han tappade sin kopp på golvet. Även om du förstår vissa ord känns texten tröttande och förvirrande. Titta nu på ett annat exempel med bara några få okända ord. Jerry vaknade och öppnade gardinerna. Han sjöng medan han förberedde frukosten. Han gjorde kaffe och bredde smör på sin toast. Plötsligt ringde telefonen. Han svarade snabbt, men han blev så förvånad att han tappade sin kopp på golvet. Den här versionen känns mycket lättare och roligare att läsa. Även om du inte förstår varje ord kan du fortfarande följa berättelsen bekvämt. Det är exakt den typen av läsning du bör sikta på när du lär dig svenska. Om du vill göra läsning till en vana, försök att lägga till det i din dagliga rutin. Även lite läsning varje dag kan skapa stora framsteg över tid. Du kan läsa på morgonen med kaffe, under lunchrasten, på bussen eller innan du går och lägger dig. Det viktigaste är att vara konsekvent. Det hjälper också att skapa en bekväm miljö för läsning.
Hitta en lugn plats där du kan fokusera och slappna av. Om du reser ofta kan e-böcker och läsappar vara mycket användbara. Många appar erbjuder gratis böcker, inbyggda ordböcker och översättningsfunktioner. En annan bra idé är att läsa olika typer av böcker. Om en genre känns tråkig, byt till något annat. Prova deckare, science fiction, romantiska berättelser, biografier eller serietidningar. Att byta genre gör läsningen mer intressant och varierad. Vissa elever tycker också om att gå med i bokklubbar eller onlinegrupper för läsning. Att prata om berättelser med andra elever kan göra läsningen mer motiverande och rolig. Det ger dig också nya perspektiv och användbara rekommendationer. Upprepning är också en viktig del av lärandet. När du ser samma ord och meningsmönster många gånger hjälper det hjärnan att komma ihåg dem naturligt. Det är därför det faktiskt kan vara mycket användbart att läsa om berättelser. När du återvänder till samma berättelse senare märker du ofta hur mycket lättare den känns. Med tiden kan regelbunden läsning helt förändra din svenska. Ditt ordförråd blir större. Din grammatik förbättras naturligt. Det blir lättare att skriva meningar. Och att tala börjar också kännas mer bekvämt. I början kan framstegen kännas långsamma. Ibland kan det till och med kännas frustrerande. Men om du fortsätter att läsa regelbundet kommer du långsamt att märka verkliga förbättringar. Du kommer att förstå mer, läsa snabbare och uttrycka dig mer naturligt. Läsning utsätter dig också för olika skrivstilar, kulturella idéer och meningsstrukturer som är svåra att lära sig genom enbart grammatikövningar. Det hjälper dig att bygga en djupare förståelse för språket. För att hålla motivationen uppe, välj böcker som verkligen intresserar dig. Läsning ska kännas roligt, inte som ett straff. Ju mer du tycker om innehållet, desto lättare blir det att fortsätta regelbundet. Det hjälper också att sätta små och realistiska mål. Till exempel, läsa 10 sidor per dag, avsluta en bok varje månad eller lära sig några nya uttryck varje vecka. Små mål gör långsiktiga framsteg lättare. Du kan också ha ett anteckningsblock för intressanta ord, meningar eller idéer från det du läser. Det hjälper dig att följa dina framsteg över tid. Online-gemenskaper kan också vara mycket hjälpsamma. Diskussionsgrupper, forum och sociala medier gör det möjligt för elever att dela rekommendationer, ställa frågor och prata om böcker tillsammans.
Teknik kan också hjälpa dig i ditt lärande. Läsappar, ljudböcker, poddar och videor är utmärkta verktyg för att förbättra svenska på olika sätt. Ljudböcker är särskilt användbara eftersom de kombinerar läsning och lyssning samtidigt. Poddar och videor kan också hjälpa dig att bättre förstå ämnena och ordförrådet du möter i böcker. När du kombinerar dessa vanor blir läsning mycket enklare och roligare. Och istället för att kännas som hårt arbete blir svenska långsamt en del av ditt vardagsliv. Så fortsätt vara nyfiken. Utforska olika berättelser. Läs saker som verkligen intresserar dig. Och viktigast av allt, njut av lärandeprocessen. Trevlig läsning och lycka till med lärandet.